skremt iväg både Mia och Magnus. Ja, så nu har jag tagit över grillen. Och då blir det ingen gasol inte. Nej, då ska det ryka så här. Ja, då grillar jag. Och lite fart ska det vara. Ja, hamburgare. Då måste man ha lite extra. Ja, då ska man flambera dem. Den där konjaken här kör vi med riktiga grejer. Här är viktig flambering. Och det gör man så här. Man har nytt pannan här i världen. Så blir det så här och så bara... Jag kan ha bestämt. Jag får ta lite lundjävlar i blå kull. Det var nästan all. Glad påsk på er. Hej!